Jag tänkte jag skulle visa ytterligare ett växtstöd som jag har här i min trädgård och som jag har haft här i ganska många år. Jag trodde faktiskt inte att det skulle stå pall riktigt så här länge, men vi får se hur länge det håller. Och om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa. Jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 i Sverige. Det här växtstödet gjorde jag för kanske 4-5 år sedan skulle jag gissa på. Och då gjorde jag det med hjälp av gamla pinnar som jag hittade i skogen som vi har, eller slyn. Den sly som växer. Och de här pinnarna var döda då. Och det jag gjorde då var att jag satte ner pinnar, 5 pinnar här på rad längst ner. Och sen så korsade jag pinnar emellan dem för att skapa någon stabilitet. Sen har jag bundit upp dem med, det här är faktiskt sånt här elstaket och buntband och satt ihop ganska många små pinnar här i toppen så att det skulle bli någon stabilitet. Sen satte jag snedsträvor här på sidan och skruvade fast i stocken. På den sidan tror jag skruvade fast pinnen i själva stocken som ligger där då. Och sen så har jag bara satt kycklingnät på detta, så det är inte hönsnät utan kycklingnät. Och skulle jag göra detta igen så skulle jag nog använda hönsnät. Jag tror att det skulle bli bättre, det är ju med större hål, kycklingnät har sådana här små hål. Och det jag har odlat här tidigare, det är lokförare Bergfeldts jätteärt. Och det är den som växer här bredvid mig. Och sen så har jag också odlat andra ärtor. Men i år så tänkte jag att jag skulle testa på att odla störbönor, eller alltså klättrande bönor, vid det här och se ifall det funkar. Och det verkar faktiskt som att det funkar ganska bra. Jag trodde att de här små hålen i kycklingnätet skulle vara för svårt för den här bönan att klättra sig upp för. Men det verkar som att det fungerar riktigt bra faktiskt. Efter ett tag så gick de här pinnarna av på sidan och då satte jag fast ännu större eller stadigare riastakar kallar vi det här på varsin sida om de här yttre stolparna så att jag stadgade upp det lite för att det höll på att välta. Skulle det här bli sämre så skulle jag göra om hela konstruktionen och använda lite tåligare material, men alltså hittar du pinnar eller får du möjlighet att ta pinnar, det håller 5 år. Det är en enkel investering tycker jag. Ytterligare ett växtstöd där man kan ta vad man haver helt enkelt. Och här på växer det då blomsterbönor och sen så växer det en böna som jag tycker är den absolut bästa vaxbönan som heter Gold Marie. Det är den som jag har odlat mest och jag tycker att den ger en väldigt, väldigt bra skörd. Om du vill se mer om växtstöd så klicka på videorna här bredvid i den spellistan som just heter växtstöd. Eller titta på något annat på min kanal genom att prenumerera.